بسم الله الرحمن الرحيم حاميم حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم. Detta är uppenbarat av den nåderike, den barmhärtige. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. En skrift vars budskap är avfattat i en fast och klar förkunnelse på arabiskt språk till nytta för de insiktsfulla. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Med varsel om hopp och glädje och med ord till varning. Men de flesta människor vänder sig bort och vill inte lyssna när den läses högt. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Och de säger, våra hjärtan är övertäckta så att dina ord inte når fram, och våra öron har täppts till, och ett hinder har rests mellan oss och dig. Handla nu som du anser bäst. Vi ska handla som vi anser bäst. قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَى إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ فَاسْتَقِيمُوا إِلَيْهِ وَاسْتَغْفِرُوهُ وَوَيْلٌ لِلْمُشْرِكِينَ. Säg Muhammad, jag är bara en människa som ni, men jag vet genom uppenbarelsen att er Gud är den enda guden. Vänd er därför i ödmjukhet till honom och be om hans förlåtelse. Olyckliga de som sätter medgudar vid Guds sida. Alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. De som vägrar att ge åt de fattiga, det är just dessa människor som förnekar livet efter detta. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun. De å andra sidan som tror och lever ett rättskaffens liv, deras lön skall vara utan ände. قُلْ أَإِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Säg, hur kan ni förneka honom som har skapat jorden under två dagar och sätta medgudar vid hans sida? Han, världarnas herre. وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِنْ فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي أَرْبَعَةِ أَيَّامٍ سَوَاءً لِلسَّائِلِينَ.
Det är han som har sänkt ned i den fast förankrade berg som reser sig högt över dess yta och därefter har välsignat den och mätt ut med sitt mått allt som skulle tjäna dess inbyggare till näring. Han skapade allt detta under jämnt 4 dagar, ett svar till dem som frågar. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Och han vände sig mot rymden som var rök och sade till den och till jorden, kom, villigt eller nödda och tvungna. Och de svarade, vi kommer villigt. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Och under 2 dagar skapade och formade han dem till 7 rymder och anvisade varje rymd dess uppgift. Rymden närmast jorden har vi smyckat med ljus och gjort säker mot intrång. Gud den allsmäktige, den allvetande, har förordnat om allt detta. فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. Men säg om lyssnarna drar sig undan. Jag varnar er för en katastrof som den som förintade stammarna Ad och Thamud. إِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهِ قَالُوا لَوْ شَاءَ رَبُّنَا لَأَنْزَلَ مَلَائِكَةً فَإِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. När sändebuden kom till dem från alla tänkbara håll och förmanade dem, dyrka ingen annan än Gud, svarade de, om vår Herre hade velat, skulle han helt säkert ha sänt änglar som budbärare, så att vi kunde tro på dem. Vi avvisar därför det budskap med vilket ni påstår att ni har sänts. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. Stammen Ad uppträdde övermodigt på denna jord utan varje rimligt skäl och skröt. Vem är mäktigare än vi? Förstod de inte att Gud som skapade dem har större makt än dem? فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. Och under några ödesdigra dagar sände vi en rasande iskall stormvind över dem för att låta dem i detta liv smaka ett förnedrande straff. Straffet i det kommande livet skall förnedra dem än mer
och de ska inte få någon hjälp. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. Och vad stammen Thamud beträffar gav vi dem vägledning, men de valde att förbli blinda hellre än att vägledas, och till straff för de onda handlingar de begick drabbades de av ett förödmjukande och förkrossande slag. وَنَجَّيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Men vi räddade dem som trodde och fruktade oss. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. Påminn dem om att Guds fiender en dag ska fösas i grupper fram mot elden. Och när de nått fram skall deras öron, deras ögon och deras hud vittna mot dem om vad de gjorde. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. Och var och en ska fråga sin hud: varför vittnade du mot mig? Och den skall svara: Gud som ger alla talets gåva har också gett mig den. Det var han som först skapade dig och de andra, och till honom har ni nu förts åter. كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Men ni försökte aldrig dölja era förehavanden för att era öron, era ögon och er hud inte skulle kunna vittna mot er, och ni trodde att Gud inte kände till vad ni gjorde. وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Dessa tankar som ni tänkte om er Herre har blivit er undergång, och nu hör ni till förlorarna. فَإِنْ يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًا لَهُمْ وَإِنْ يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ. Även om de härdar ut förblir elden icke desto mindre deras boning. Och ber dem att få göra bot och bättring skall detta vägras dem. وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنْسِ
إنهم كانوا خاسرين. Vi gav dem onda krafter till ständiga följeslagare, och de skönmålade för dem det onda som de begick och det som de hade i sinnet. Och domen föll över dem lika obönhörligt som den hade fallit över tidigare släkten av osynliga väsen och människor. De hörde till förlorarna. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. De som framhärdar i att förneka sanningen säger till sina meningsfränder: lyssna inte på uppläsningen av Koranen. Nej, överrösta den med rop och skrik, så vinner ni kanske överhanden. فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Vi ska sannerligen låta förnekarna utstå ett strängt straff, och vi ska löna dem efter deras värsta handlingar. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. Elden är det straff som ska drabba Guds fiender, och där ska de ha sin boning till evig tid, lönen för att de mot bättre vetande avvisade Guds budskap. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. När förnekarna står framför helvetet skall de säga: Herre, visa oss dem bland de osynliga väsendena och människorna som ledde oss vilse, så att vi kan trampa på dem och göra dem till de uslaste av de usla. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. De som säger Gud är vår Herre och som vill följa den raka vägen, till dem stiger änglarna ned med hälsningen: ni skall inte känna någon fruktan och ingen sorg skall tynga er. Tag emot det glada budskapet att paradiset som ni har blivit lovade väntar er. Nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Vi är hos er och vakar över er i detta liv och i det liv som skall komma, och där skall allt som era själar längtar efter vara ert, och det ni ber om skall ni få. Nuzulan min ghafurir rahim. Detta är välkomsthälsningen från en förlåtande, barmhärtig Herre. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى
الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Vem talar ett skönare språk än den som kallar människorna till tron på Gud, som lever ett rättskaffens liv och som säger: jag hör till dem som har underkastat sig Guds vilja. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Den goda handlingen och den dåliga handlingen kan inte ställas sida vid sida. Jaga bort den dåliga handlingen med den bättre. Den som var din fiende kan bli din nära vän. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. Men ingen annan än den som bär oförrätter med tålamod finner styrka att handla så. Bara den lyckligast lottade finner sådan styrka. وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Om djävulen förleder dig till vrede, be då Gud beskydda dig. Han är den som hör allt, vet allt. وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Bland hans tecken är natten och dagen, solen och månen. Fall inte ned på ert ansikte inför solen, inte heller inför månen. Fall ned i tillbedjan inför Gud som har skapat dem, om det är honom ni vill dyrka. فَإِنْ اسْتَكْبَرُوا فَالَّذِينَ عِنْدَ رَبِّكَ يُسَبِّحُونَ لَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُمْ لَا يَسْأَمُونَ. Om de anser sig för goda att falla ned inför Gud, finns i din herres närhet de som prisar honom natt och dag utan att förtröttas. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ إِنَّ الَّذِي أَحْيَاهَا لَمُحْيِي الْمَوْتَى إِنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Och bland hans tecken är jorden som inför dina ögon ligger torr och död, men som, när vi låter regnet falla, skälver och sväller av liv. Han som väcker jorden till detta nya liv är med visshet densamme som återuppväcker de döda. Gud har allt i sin makt. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alayna. أَفَمَنْ يُلْقَى فِي النَّارِ خَيْرٌ أَمَّنْ يَأْتِي آمِنًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ اِعْمَلُوا مَا شِئْتُمْ إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ.
De som förvränger eller vantolkar våra budskap kan inte gömma sig för oss. Vem är i ett fördelaktigare läge? Den som ska kastas i elden eller den som kommer inför oss med lugnt samvete på uppståndelsens dag? Handla som ni vill. Han ser vad ni gör. Innal ladhina kafaru bidh-dhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun 'aziz. De som förnekar sanningen i denna påminnelse när den når dem har ett fruktansvärt straff att vänta. Den är en skrift som övertygar med väldig kraft. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ingen lögn kan komma vid den, vare sig öppet eller på hemliga vägar. Nej, den uppenbaras av en allvis Gud, som allt lov och pris tillkommer. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu 'iqabin alim. Vad de säger till dig, Muhammad, är ingenting annat än det som har sagts till de profeter som gick före dig. Din Herre är den som ger full förlåtelse, men också den som straffar med ett plågsamt straff. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ أَعْجَمِيٌّ وَعَرَبِيٌّ قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ وَالَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ فِي آذَانِهِمْ وَقْرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمًى أُولَئِكَ يُنَادَوْنَ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ. Om vi hade uppenbarat denna Koran på ett annat språk än arabiska, skulle de som nu avvisar den helt säkert ha sagt: varför har inte dess verser fått en fast och klar avfattning? Budskap på ett främmande språk och budbäraren arab. Säg, denna skrift ger alla som vill tro vägledning och bot mot tvivel och okunnighet. Men för dem som inte vill tro har öronen täppts till och den känns som en dimma av blindhet och elände. Koranen blir för dem bara ett rop i ett långt avlägset fjärran. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ. Och vi gav Moses skriften, men olika meningar uppstod bland människorna om dess innebörd. Och om inte din Herre hade beslutat om uppskov, skulle allt genast ha varit avgjort mellan dem. Men som det nu är fortsätter de att omge uppenbarelsen med sina tvivel och misstankar. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil'abid. Den som handlar rättrådigt har själv gott av det, och den som gör orätt vållar sig själv skada. Deras Herre vill inte sina tjänare ont. إليه يرد علم الساعة
وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. Han ensam har kunskapen om den yttersta stundens ankomst. Ingen frukt tränger fram ur sitt hölje, och ingen varelse av honkön blir havande, inte heller föder hon, utan hans vetskap. Den dag då han skall fråga avgudadyrkarna, var är nu mina medgudar, kommer de att svara, vi måste erkänna att ingen av oss kan vittna att de finns. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَدْعُونَ مِنْ قَبْلُ وَظَنُّوا مَا لَهُمْ مِنْ مَحِيصٍ. Det som de förut brukat åkalla har då övergett dem, och de har förstått att det inte finns någon plats dit de kan fly. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. Människan förtröttas inte att be om goda ting, men när hon drabbas av ett ont tappar hon modet och misströstar om Guds nåd. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِن رُّجِعْتُ إِلَى رَبِّي إِنَّ لِي عِندَهُ لَلْحُسْنَى فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ. Men om vi förbarmar oss över henne sedan hon haft att kämpa med svårigheter, säger hon helt säkert: detta är vad som tillkommer mig, och den yttersta stunden tror jag aldrig skall komma. Men om den kommer och jag förs åter till min Herre, kan jag helt visst vänta mig att han skall skänka mig det högsta goda. Förvisso skall vi låta dem som förnekade uppståndelsens sanning få veta vad deras handlingar var värda, och vi skall låta dem pröva på ett tungt straff. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ. När vi ger människan del av våra välsignelser vänder hon oss ryggen och drar sig undan. Men om något ont drabbar henne, förlorar hon sig i ändlösa böner. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ مَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ هُوَ فِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. Säg till dem som sätter andra gudar vid Guds sida: vad tror ni? Om Koranen verkligen är från Gud, vilket ni förnekar, vem begår då ett större fel än den som tar avstånd från uppenbarelsen och sätter sig upp emot dess budskap? سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى
حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. Vi skall visa dem våra tecken vid horisonten och inom dem själva, ända till dess uppenbarelsens sanning står klar för dem. Är det inte nog för dem att veta att din Herre är vittne till allt som sker? Alla innahum fi miryatin min liqai rabbihim. Alla innahu bi kulli shay'in muhit. Men ännu är de osäkra om de ska möta sin Herre och således uppleva uppståndelse, räkenskap och dom. Har han då inte full uppsikt över allt?